Always keeping us restless with the lies. Keeping us restless with the lies. Always keeping us restless with the lies. Keeping us restless with the lies. Idag ska jag träffa Saab-entusiasten Magnus som bygger en Saab 9000 A-traktor åt sin son. Men det var inte ett självklart val att det skulle bli fyra hjul från början, det lutade faktiskt åt två. Nej, han skulle ha moped och då tyckte han, ja men det är väl bra. Men sen kom han ju på att det blir vinter också. Så då började jag fundera, ja men Volvo är ju ändå liksom A-traktor. Det tycker jag även jag som en Saab-kille, men jag gillar ju alla bilar så att... Men det mesta Volvo-bilar är ju sönderskruvat. Så tänkte jag, finns det ingen Saab-modell man kan bygga av? Ja, då har jag en fin 900, men den vill jag ju inte förstöra. Och så har vi ju 9000 från 95, men den har tänkasett och den hittar jag inget program till. Så då fick jag tag på en gammal 9089 med vanlig tömfördelare. Så då kan man bygga hårägg på den. Och detta kan faktiskt vara den enda rullande Saab 9000 A-traktor som finns. Jag har googlat och kollat, men jag har inte sett någon fler 9000. Så det kan vara den första. Nu kanske någon kan rätta mig om jag har fel. Det lär vi få svar på. Ja. Men hur som haver, så nu börjar jag i alla fall visa lite intresse för bilen. Ja, grabben han är ju här och han är dekaltrimmaren och satt in dryckeshållare. Ja, och varför inte två bilmuggar från nya Mos-shoppen? Sitter ju som ett smäck. Och börjar fundera på baslåda och stereo och grejer. Ja, det var inte otippat. Nej. Så är det du som får bygga det också? Ja, det blir väl så. Han får väl hjälpa till att kapa och skruva lite i alla fall. Men du har ju hunnit en bit också. Hur mycket har du lagt på jobb hittills? Ja, kanske en 20 timmar hittills. Och det lurigaste har ju varit med signalerna. För att få hastighetssignal. I och med att det är en framhjulsdriven bil så kan man inte sätta på kardan. Utan då får man sätta det på inre drivaxeln. I och med att jag har jobbat med CAD-program då så har jag kunnat rita upp den. Och beställt en laserskuren detalj som passar precis på drivaxeln. Och så har jag limmat den på plats då. Och så sen har jag bara tagit signalen från generatorn som man brukar göra på Volvo-bilar. Jag har tittat på 940 installationer och försökt låna lite information där eftersom det inte finns något skrivet om Saab. Inte 9000 i alla fall. Det som är kvar är egentligen växelbegränsningen på... Jag måste ju begränsa den på ettan, tvåan, trean och backen. I och med att på backen på en Saab inte är på samma läge som en Volvo. En Volvo har ju backen där uppe, men en Saab har ju backen här. Så jag har gjort en förhöjningsram. Så jag har någonting att svetsa in. Den här förhöjningsramen ska ju få som begränsningar då för växlarna. Så den biten är kvar. Så att jag fortfarande har ettan, tvåan, trean och backen. Och så begränsa fyran och femman. Så den här är inte riktigt klurat ut än, men det ska nog ordna sig. Men annars är det som klart här i? Ja. Och så är det sidogallren på för baksätet kvar. Jag har valt att göra öppningsbara bakdörrar. För jag vill inte förstöra bilen mer än nödvändigt. Den är ju liksom 35 år gammal och man kanske kommer på att man vill återställa den till bil igen. Man vet aldrig. Så då försöker jag göra så lite ingrepp som möjligt. Så dörrarna är öppningsbara. Då måste man göra begränsningar då. Så att det som är kvar är sidogaller. Det här ska ju naturligtvis kläs in. Det ser lite bonigt ut nu. Men det kommer bli bra när man klär in det med tyg. Ja, nu ser det ut som Sveriges största baslåda. Ja, det lär det väl också bli med ja, det ska bli det sen. Ja. Du utnyttjar innehållet. Absolut. Du bara hålla i taket. Ja,
byggt av gammalt pallvirke från jobbet som skulle slängas på tippen. Så att det är återbruk och lågbudget på samma gång. Samma bak då. Det var ju lite lurigt med gångjärnen. Och så. Och så måste man visa chassinumret måste vara synligt så att man inte begränsar det. Så jag hoppas att det blir godkänt. Så måste vi dit med LGF-skylten. Inte att förglömma. Nej. Så någon vecka bort så ska den här vara klar. Det beror lite på vädret. Sommaren har ju varit bra. Men nu, jag har inget garage. Jag kör månskensgarage. Ja, det har varit mycket blött som kommer där uppifrån nu. Det finns ju garage jag kan låna in mig på, men det är så lite tid ibland. Med ungar som spelar fotboll så man har en halvtimme nu och då. Då pysslar man lite. Ja, men det hinner ju klart innan snön är här i alla fall. Förhoppningsvis. Ja. Hur vill han göra så här med styling-grejer då? Att han vill ha den ganska clean. Inte ens tonade rutor? Tonade rutor ska det vara. Men inte hålla på att sänka och förstöra. Det finns vissa krav. Hur är det med reservdelar till de här nu då? Det är inga problem. Det är ju naturligtvis kaross-specifika detaljer finns ju inte nytt. Men service-detaljer finns ju överallt. Inga konstigheter. Och så har man en farsa som kan Saab väldigt väl då? Ja, man har väl haft 10 stycken 9000 i alla fall. Och skrota ett antal också. Så det finns delar på lager. Det mesta är bara att gå och hämta. Men hur var det för dig att bygga en nattraktor då? Ja, men många säger ju, ska du förstöra en bil? Ja, hur många hade varit intresserade att köpa den här bilen annars då? Så att den får leva lite längre, säger jag. Och så kanske vi får en kille som blir bilintresserad och Saab-intresserad. Det tycker jag är någonting värt. Han är inte där nu, eller? Han börjar på att bli. Det var en kompis som tyckte att ja, men det är coolt med en Saab. Ja, då vart han ju lite stolt. Sen som sagt, bygger jag inte sönder den. Det går ju. Alla delar sparas, baksätet och skär inte sönder av bälten eller så att den går liksom att fixa. Vad tycker du med nya reglerna som kommer i slutet av augusti här? Ungarna gillar ju inte, men det är ju naturligtvis väldigt bra. Som förälder tycker man ju att det är bra. Ja, säkerhetsbälte borde ju vara självklart redan från början. Ja, det är ju ganska knepig regel. Men det blir bra. De gillar ju inte att man inte får sitta fler än två. Nej, för samtidigt är det ju inte ett B-kortsbilåk de kör med heller, utan det här är ju liksom inkörsporten till det. Man hade ju kunnat tyckt att då hade man ju kunnat fått haft baksäten om alla ska ha bälten i alla fall. Men då blir det ju några konstiga regler. Ja, så är det ett regelverk som är nästan 100 år gammalt och det blir svårt att ändra på det när fordonerna ändå ändras. Ja. Så här nästa, vad kommer ske här? Ja, nu är H-reglådan har jag monterat här under batterihyllan. Så jag ska dra all el och göra klart det. Sen ska en kompis som är elguru och hjälpa mig att kontrollera att jag har gjort allting rätt. Och sen ska vi programmera och sen ska vi åka och besikta. Det är nästan det roligaste, eller? Ja, det är spännande att se om de tycker att man har byggt rätt. Ja. Det finns ju inte så här självklara regler på allt, utan det är lite godtyckligt. Så jag har sagt det får vara, vi ska bygga noggrant, inga hålband och ståltråd, utan det ska vara så seriöst men låg budget. Men du som ändå haft 10 stycken sådana här då i livet hittills, finns det någon så här riktig svaghet på dem? Som du vet att det här kommer bli problem sen oavsett om det är en A-traktor eller en personbil? Ja, på de här kan det ju vara lamellen kan ju ge upp. Så att han får inte börna för mycket med den. Och rosten naturligtvis. Den här är ju ganska fläckig lite här och där. Och ändå är det en Jämtlandsbil. Så den här är ju relativt bra skick. Så en sån här bil som hade gått vid kusten, den finns inte ens kvar. Så rostskyddet är ju akilleshälen. Som tur är rostar de inte under. Det är ytliga. Så har man tur kan man ju hitta paneler och byta. Men du måste ju se till så att du har någonting att göra sen också. Ja, om du tittar omkring på gården så ser du att det kanske finns. Det finns lite mer. Jag hoppas ju att väcka sonens bilintresse. Det är därför du gör det här? Ja, stor del. Och så gillar jag skruva och Saab. Så är det.